4, nummer 4, Fantom. Detta loppet går inte att spela på. Det är alltså Gotlands Russ som gör upp om segern i Möllans Energi. Presenterar Åby Lilla Pris och startbilen har cirka 100 meter kvar till start. Där släpper startbilen fältet. Mycket snabb ut. Nummer 3, Tyra Tyrann och Camilla Ingerstad. För nummer 4, Fantom 2 Ernst Ronaldo finns som tredje. Liten lucka ner till nummer 1 som är nummer 1 i år. Men i ledningen, Tyra Tyrann och Camilla Ingerstad som vann detta loppet förra året. Och är en våldsamt snabb häst. Camilla Ingerstad är en av Sveriges absolut bästa ponykuskar. Det är alltså fyra hästar som gör upp om segern över 1640 meter. Russen kan trava ohyggligt fort faktiskt. Det är skillnad mot vanliga vannblod, men ett kallblod som ger svax och så vidare som inte är så det är superbra skulle kunna ha lite problem att hänga med de här små ettriga hästarna. Och när de kommer in för upploppet för första gången tycker vi ger dem en applåd, de duktiga hästarna och kuskarna. Och vi ser att Camilla Ingestad drar på där framme med Tyra Tyrann. En pony har ju inte riktigt samma travteknik, så det gäller att köra hästen riktigt ordentligt hela vägen. Som två är ju nummer 4 Fantom, sen har vi som tredje häst nummer 2 Ernst Ronaldo. Och det kommer även nummer 1 i år. Men Camilla, hon gasar bakom Tyra Tyrann som har 900 meter kvar till mål. I Mölndals Energi presenterar Åby Lilla Pris. Nu är det alltså bara bort till långsidan av den sista svängen innan det är dags för mål. Innan hästarna ska passera mållinjen för första gången denna dag på Åby Travet. Vi kör 14 stycken lopp, 15 med detta ponylopp. Så det är en hel del trav att se fram emot. Tyra Tyrann, hon jagar alltså sin 68:e seger i den 112:e starten. Så det är ju våldsamt fin statistik. Men det bakom tassar ju nummer 4 Fantom som har rest ända från Gotland, från Visby för att delta i detta loppet. Från Solvalla kommer ju Tyra Tyrann, så det är Solvalla mot Visby när vi har 500 meter kvar till mål. Tyra Tyrann leder, tappar av aktioner och galopperar. Då kommer nummer 4 Fantom på utsidan och går förbi. Men då ställer sig Tyra Tyrann rätt fort, men har tappat mycket värdefull mark. Nu när vi har 350 meter kvar till mål. Nyledare i nummer 4, Fantom. Har ett 20-talet meter ner till nummer 3, Tyra Tyrann. Bakom 2, Ernst Ronaldo. Kommer Tyra Tyrann kunna gå förbi Fantom? Hon kommer i alla fall försöka ordentligt. Camilla Ingestad bakom Tyra Tyrann. Så nu svänger in på upploppet. Fantom leder tillsammans med Sandra Blixt. Mitt i banan kommer då nummer 3, Tyra Tyrann med stora kliv. I ledningen Fantom. Längst ut nummer 3, Tyra Tyrann som nu har gått förbi. 50 meter kvar till mål. Nu gäller det att hälla hästen i trav hela vägen. Och det gör hon. Camilla Ingestad, nummer 3, Tyra Tyrann! Thank you.
Vi har då resultatet ifrån Åby Lilla Pris och här segrade häst nummer 3 Tyra Tyrann med Camilla Ingerstad. Tvåa häst nummer 4 Fantom med Sandra Blixt. Trea nummer 2 Ernst Ronaldo med Madeleine Wetterholm. Och fyra nummer 1 Ior med Amanda Frick. Ja, och hon gjorde det igen, Tyra Tyrann. Hon har alltså nu 68 stycken segrar i sin karriär. Hon är 11 år gammal efter Tyson 2. Och det är Sundbus Tuva som är mamma till den här fina hästen. Och Camilla Ingestad är ju fantastiskt duktig med sina ponnisar. Får hästen en jättefin segerkrans och ett segertäcke. Då ska hon gå upp i vinnarcirkeln Camilla och ta emot priser från Mölndals Energi. Först ska hon ta lite bilder givetvis. Från Solvalla strax i år fyller hon i alla fall 25 tror jag, Camilla Ingestad. Synnerligen idag fyller hon 25 till och med. Hon får ta emot priser från Mölndals Energi. Det löser vi. Gratulerar! Tack så mycket! Och fyller du 25 just idag också? Ja, det gör jag. Vilken dag? Ja, Tyra gav mig en väldigt bra present måste jag ju säga. Så det var väldigt kul. Men är det inte så illa att man inte får köra ponnytrav efter man är 25? Ja, det stämmer. Det här är min sista säsong så jag har bara några månader kvar. Så sen nästa år då får jag väl göra något annat. Hur börjar du bearbeta det här? För det här med ponnytrav har varit ditt liv i... När började du? När du var 7? Ja, jag tog licens så fort jag kunde. Så jag var väl en 7 år. Jag red första gången när jag var 2. Så, men nej, men allting har väl ett slut. Det är man ju inställd på. Och, även fast det är jättetråkigt och jag älskar mina russ. Och, så får jag väl ja, hitta ett kallblod istället. Du vill inte ha varmblod? Jag har det hemma. Min pappa har ju 2 varmblod så det finns redan. Men jag vill väl ha någonting eget att pyssla med. Så att inte pappa bråkar och bestämmer? Nej, precis. Vi ska nog hålla oss ifrån varandra för vi har väl lite olika sätt att jobba på. Du satte kanske födelsedagstårtan i halsen där i sista sväng då hon galopperade. Vad hände där? Ja, jag tror hon blev väldigt taggad när Fantom kom upp på utsidan. Så då hon blir ju så... Hon vill ju så himla mycket och man får nästan brottas lite med henne för att hon ska hålla sig i trav. Men sen så när jag fick ner henne och då la hon i allt krut hon hade och bara trava upp loppet. Jag vet ju också att hon är otroligt stark. Hon har en speed hela, och det är väl hela loppet då, men ja, hon är väldigt stark men lite nervigt blir det ju. Det här är ju en häst som är oerhört snabb. Det är väl världens snabbaste fortfarande? Ja, det är hon. Hon är världens snabbaste ston och gått 1.36,3 och så är helbrorsan Tuffing hemma som har gått 1.34,8 så det är väldigt bra helsyskon. Men och så sitter du ändå och säger att man får bromsa henne nästan hela loppet? Ja, alltså hon, det låter ju lite konstigt. Hon har ju sån extrem vilja. Det är liksom, skulle jag släppa på henne för mycket då blir hon ju liksom förtaggad. Hon är ju så ärlig, hon vill ju bara vara till lags. Och vill vara först liksom. Man måste liksom lugna ner henne lite så att hon kan hitta bena. Ska en annan kusk köra dina hästar i framtiden eller hur kommer det här bli nästa år? Om jag och du, kommer inte vi stå här liksom? Nej, jag får väl hoppas då om det kanske blir någon varmlåd kanske. Då ses vi. Nej, men jag har ju en lillebror som har kört henne lite då och då när jag inte har kunnat. Och vi får väl se då. Vill han då kommer hon väl fortsätta. Annars så blir det väl avel. Spännande. Ja, det tycker jag. Stort grattis du. Tack så mycket. Camilla Ingerstad och Tyra Tyrann vinner dagens ponnylopp.
Segertiden på Tyra Tyran blev mycket fina, 1:38.1. Peanut butter jelly, doing like I owe you some money.